Hej och välkomna till ett samtal mellan Wing Tran och mig om hans nya fantastiska bok Skugga och Svalka. Jag som pratar är då Sara Abdollahi och är kritiker och har fått äran att hålla i det här samtalet. Vi ska inte säga så mycket mer om oss själva kanske, men Vin, jag vill ändå säga grattis för du har ju tilldelat Svenska Illes litteraturpris. Hur känns det? Tack, tack. Det känns jättebra. Jag blev mycket, mycket glad. Ja. Och vi ska också säga att vi har 30 minuter till vårt förfogande. Och vi tar frågor i slutet, så skriv dem i kommentarsfälten helt enkelt. Nu ska jag berätta kort vad den här boken handlar om. Jag har ju då fått läsa den och vistas med den. Jag skulle säga att Skugga och Svalka är en suggestiv roman om två bröder och en ensamstående moder som befinner sig i exil från Vietnam. Och de befinner sig i Jakobstad i Finland. Mamman, som kallas Ma, arbetar långa dagar på ett tvätteri. Och historien, kan man säga, filtreras liksom genom en yngre broders blick. Och detta liksom, berättar jag. Har blicken riktad mot både Ma och tonårsbrodern Hiu. Jag tänker också att formen är ju inspirerad av fotografier och bild. Och jag tänker faktiskt läsa bara rent konkret. Så står det också om detta på sidan 223. Får jag läsa? Då står det så här. Minolta 35 mm SLR. Det är svårt att säga var du slutar och kameran börjar. En Minolta 35 mm SL gör det nästan för lätt att fånga världen omkring dig. Eller uttrycka världen inom dig. Den känns bekväm i dina händer. Dina fingrar faller naturligt på plats. Allt fungerar så smidigt att kameran blir en del av dig. Du behöver aldrig ta ögonen från sökaren för att göra justeringar. Så du kan koncentrera dig på att skapa bilden. Och du är fri att pröva gränserna för din fantasi med en Minolta, när du är kameran. Och kameran är du. Och man kan ju säga att det är de några de minimalistiska bilder och stil som berättelsen långsamt framkallas. Och här finns då ingen närvarande fader. Och vi får knappt veta någonting om tillvaron i Vietnam. Så på så sätt så tänker jag också att det är en berättelse om tystnader. Den första tiden i Finland skymtas förbi. Och något som fastnar hos mig är den här Gunnel. Den här välvilliga damen. Men som det blir ändå liksom nedlåtande när hon försöker göra gott. Henne känner man ju igen själv, tänker jag. Från vi som har erfarenheter av exil har väl varit med om den här damen. Det här är också en berättelse om minnena från skolan. Om att plocka bär och om brist, både när det gäller pengar och att hitta ett hem. Och dessutom så är det också en berättelse om den äldre broderns begär. Och hur han tar med sig sin första flickvän Laura hem. Och när de försvinner in på hans rum då, hur berättar jaget fantiserar om vad de gör. Så det här... Ja, alltså jag tänker att om jag ska... Låt dig få läsa lite för att vi ska få veta hur det kan låta och få känna på berättelsen. Det kan jag göra. Den här boken består av väldigt många olika korta kapitel och alla de har namn. Då börjar jag helt enkelt. Och den du ska, det du ska läsa nu, det heter Nej tack, hej då. Precis. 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 Nej tack, hej då. I veckor hade hon förvarnat mig. En morgon skulle jag behöva följa med henne ut. Det enda jag skulle göra, det enda jag behövde tänka på, var att se ynklig ut. Så vi övade. Gör det. Se ynklig ut. Blicken mer samlad. Läpparna lösare, aldrig putande eller strama. Så. Ma började fnissa.
Jag höll kvar blicken, lät den vila där tapeten mötte golvet och följde sedan golvlisten runt hörnet ut i köket. En långsam, mycket lös blick. En morgon väckte hon mig med händer strykande längs tinningarna över ögonen. Hugh låg kvar i sin säng mitt emot. Vi smög ut. Det var allt för tidigt och Ma och jag var på väg ut. Tidig vår. Blek rosa sol. Supermarketen hade just öppnat för dagen och stammisarna stod redan vid spelautomaterna. Ma bad om att få träffa chefen. Vi fick träffa arbetsledaren. Hon undrade om Ma kunde finska. Vi gick till köttfabriken. Arbetsledaren undrade om Ma var stark. Vi gick mot centrum. Ma ville prova blomsterbutiken trots att hon inte kunde någonting om blommor. Vid de första trafikljusen, bara några stenkast från de livligaste gatorna, stannade vi. Runt hörnet skymtade skolfasaden av gulmålad sten. Vi var på väg över gatan när hon kom på det, att min skoldag snart skulle börja. Hon tittade på sitt armbandsur. Hej då, min pärla. Så sade hon. Jag gick mot de lekande barnen på skolgården. Det var stans ståtligaste skola. Och Ma vände tillbaka, hemåt. Nästa morgon väckte hon mig lika tidigt och vi gick raka vägen till blomsterbutiken. Det var ett fuktigt ställe. Fönstren var igenimmade. Vi möttes av en äldre dam som gladeligen kunde tänka sig att ringa chefen. Eftersom vi var hennes första besökare, sade hon. Jag tittade på blommorna, begonia, pelargon, solhatt, medan tanten beskrev Ma för sin chef. Glad, gullig, ja vad ska man säga, gullig. Hon lade på och vände sig mot oss. Hon hade positiva besked, hon kunde knappt hålla sig. Magnus kunde tänka sig att erbjuda en praktikplats. Ma avbröt henne mitt i meningen. Praktik, nej tack, hej då, och så rörde vi oss mot dörren. Praktik, nej tack, hej då. En otrolig svenska. Jag vände mig om för att vinka till tanten, men hon stod redan med ryggen mot, böjd över en enorm jordhög som rann ner mot hennes fötter som ett brunt vatten. Hela hennes uppenbarelse så loj och mjuk. När Ma väckte mig morgonen därpå drabbades jag av ett omöjligt infall. Jag stod inte ut med henne. Jag ville nästan spotta på hennes dystra ansikte. Vi gick till tvätteriet som låg runt hörnet alldeles i närheten. Hon fick anställning. Hon skulle jobba varje helg, fredag till söndag, eftermiddag till kväll. Hon skulle börja i juni. Det är mycket bra, sa hon. Språkkurserna slutar i maj. Jag rusade till skolan. På eftermiddagen, när jag kom hem, stod hon på tröskeln mellan köket och tamburen, liksom förberedd. Hon sa att jag inte hade behövt följa med, att det bara hade varit för säkerhets skull. Att hon hade fått jobbet ändå. Hon hade inte ens velat ha det. Jag frågade varför och hon sa att det jobbade så många vietnameser där. Tidig middag. Theo hade satt sig närmast köksfönstret. Små svettfläckar på skjortan. Han satt stödd med armbågarna mot bordet som för att svalka sig. Tack. Det här är precis i början. Precis. Skulle du kunna, jag bad dig välja ut ett stycke. Vad var det som gjorde att, vad fick vi höra här och vad var det som gjorde att du valde ut detta stycke? Det här som du sa alldeles i början, det är det allra första kapitlet. Och jag tänker att det introducerar boken på ett ganska bra sätt. Dels introducerar det karaktärerna, alla tre huvudkaraktärer. Vi har Ma som ska leta efter jobb. Hon är desperat, men ändå väldigt stolt. Ja, verkligen stolt. Och så har vi jaget då, som bara dras med. Blir väckt på morgonen. Och så har vi också Hio där på slutet, som bara skymtar förbi. Lite spökligt. Jag tänker att den bra introduktion av dem. Men också så tänker jag faktiskt på det här allra första stycket, när de övar.
alltså där man säger att jaget ska se ynklig ut och så över dem på det. Att kanske någonting av bokens poetik faktiskt finns där. Alltså i och med att jaget låtsas vara ynklig, så tänker jag att ynklighet redan där på något sätt förlorar sin legitimitet eftersom den är på låtsas. Och att för resten av boken så gäller det här också för det som är ynkligt eller sentimentalt, att det aldrig är giltigt i Mars ögon, vilket fastställs redan i början. Så tänker jag också någonting med att det säger någonting om språket. Alltså när han övar så är det en långsam, mycket lös blick, heter det. Och jag tänker att det säger någonting om formen och språket i boken, att det är så där långsamt och riktningslöst. Ja, det är lite som, som att man framkallar någonting. Liksom. Det får ta tid. Jag tycker att det finns riktning, men jag tänker att det får ta tid. Det är så här rytmiserat och det hastas inte fram. Och det är ju som att du har vägt varje mening på en så här guldvåg. Så upplever jag det när jag läser liksom, den här boken. Men du, vem... Alltså, berättelsens motor, jag har tänkt på det. Vissa skulle säga att det är Ma. Men det är ju också, det är ändå lillebrodern som är jagberättaren. Hur har du själv resonerat kring vem som driver fram berättelsen? Och skulle du säga att din berättare är en pålitlig eller en opålitlig sådan? För att berättaren har ju också en ganska föraktfull blick på Ma ibland. Och det kan, det, så att det är ju verkligen hans perspektiv. Precis. Han har en föraktfull blick på ganska mycket, kan man säga. Men vem som är berättelsens motor, det har jag såklart tänkt väldigt mycket på. Det har alltid varit skrivet i jag-form. Men när jag började skriva så tänkte jag att han skulle vara mycket mer osynlig. Nästan som en kamera som bara registrerar saker. Men samtidigt så vill jag komma åt en viss sorts syn på världen som han har. Syn på världen och syn på människorna runt omkring honom. Som krävde att han hade egenskaper som en kamera inte kan ha. Utan att det handlar om saker som identitet och fixering och sådär. Han är fixerad vid ett antal saker. Han jämför sig mycket med sin bror och sina klasskamrater och väldigt fixerad vid bilden av sig själv som ja, mer eller mindre ett geni i skolan och på fotbollsplanen. Så han har en väldigt specifik blick, väldigt snäv blick. Han är också fixerad vid kärlek och familjeliv på något sätt. Och när jag redigerade boken så märkte jag att det är väldigt mycket barnfamiljer som ses överallt. Barnfamiljer och barnvagnar, som att han på något sätt ser det överallt. Så jag vet inte om man skulle kunna säga att han är opålitlig. Skulle jag nog inte säga. Han är ju väldigt, det är en väldigt snäv blick som sagt. Men samtidigt så blottar han ju sina fixeringar och sina komplex på ett ganska tydligt sätt, skulle jag säga. Det kommer ju fram vad han har för problem och sådär. Och i och med att han blev den här personen då, så blev det också mycket roligare i skrivandet för mig. På något sätt så blev det dråpligt med alla de här hans egenskaper. Han tror att han är ett geni och tänker så lär om sig själv. Samtidigt som det är ett väldigt högstämt språk. Att det blir någon clash där som jag tycker kan bli rolig. Men jag tycker det är sympatiskt att han kan vara osympatisk. Det blir ju som en komplex huvudperson. Och inte bara någon sån här god, duktig som man liksom känner med. Utan som läsare kan man ibland bli så där tveksam över hur han... Ja, men just hur han tänker på Ma till exempel. Men samtidigt så kan man ju själv, eller jag kan känna igen mig. Både som människa men kanske också som någon som har erfarenheter av exil. Hur man har tänkt kring sina föräldrar liksom, på något sätt. Ja, det där med komplexitet och vara en person. Jag tänker att
att skriva om ett barn och ur jag-perspektiv och barnets relation till sin mamma, att det kanske medför en någon slags sentimentalitet som kommer med på köpet. Det blir lätt så här något gulligt barn med stora ögon som, ja, som det är väldigt lätt att tycka synd om. Så det här kanske är ett sätt att värja sig från det där automatiska som riskerar att uppstå vid en barndomsskildring. Ja. Det finns ju flera författare som döper mammor i sina böcker till Ma. Bland annat poeten Ida Börjel som har skrivit en hel bok som heter Ma. En hel diktbok. Och det är ju första ordet i barnets språk. Alltså ofta så kan det vara så här universellt att man säger Ma. Och det är också halva ordet av mamma. Och på japanska så finns det så här ett begrepp inom estetik som handlar om passivt förbrukade rutor och negativ rymd som det här betyder. Och jag tänker liksom på Ma som en ofta frånvarande moder. Hon måste ju arbeta. Och ibland arbetar hon över och hon lagar ibland så lagar hon mat. Långkok, visst var det så? Helt kastrull. Ja, kylskåp. Men samtidigt så har jag för mig att det finns en scen där hon förbarmar sig över att vad barnen får äta för mat. Mm. Då vet jag inte om hon har lagat den maten, eller jag minns inte om det var hon eller om det var barnen som hade... Det var Heo som hade köpt en så här halvfabrikat kycklingklubb och som man smackar in i ugnen. Ja, just det. Mm. Man får ju också reda på att hennes kropp slits av arbetet på tvätteriet, att händerna riskerar att frätas sönder, och det är liksom en ganska suggestiv men också ganska klar skildring av hur klass påverkar både kroppen och psyket. Du skriver inte på näsan, men du skriver fram det väldigt, ja, men sådär, klart. Och hennes nervösa skratt och så vidare. Kan du berätta om varför din bok Ma kallas för Ma, och hur skulle du beskriva henne för någon som inte har läst boken? Hon hette faktiskt först mamma när jag skrev, när jag började skriva. Att jag kallar henne för mamma också, men det kändes av någon anledning fel. Efter inte alls långt in i processen så bytte jag till mamma. Jag vet inte riktigt varför, men jag tror att det fanns någonting där som var svårt att hantera. Alltså att det skulle vara det här berättarjaget som skulle skildra sin mamma, som han kallar för mamma. Och... men kanske det där jag sa innan om att det medför en sentimentalitet. Att man får vissa associationer som jag kanske ville bort från. Skapa avstånd tror jag behövde göra. För Ma är ju ett personnamn. Och då blir det också lättare för henne att framstå som en, inte som en mamma till barnen, utan en person. Och att de här tre personerna också är personer. Inte bara att jag är en son, utan han är också en person, precis som Heo, precis som Ma också får vara, tänker jag, när hon har det här namnet. Men samtidigt så betyder Ma just mamma på vietnamesiska. Så för någon som kan vietnamesiska så kanske det blir jätteintimt ändå. Och på tal om andra Ma, så tänker jag på Ocean Vuong. Han har ju också en Ma som är mamma. Just det, vilken bok är det? Det är den här On Earth We're Briefly Gorgeous. Just det, hans andra, va? Precis, hans första roman. Men där är det en Ma utan apostrof. Just det. Alltså, och jag vet inte riktigt hur han har tänkt, men Ma utan apostrof på vietnamesiska, det betyder spöke. Oj. Så det är ganska grovt. Men det är ju fint på ett sätt, men det är också fult på ett sätt. Men min Ma har apostrof, stort M apostrof på A1. Ja. Vad var hur jag skulle beskriva henne? Ja. Just det.
Shit, alltså jag vet inte om jag kan göra det eller vill jag. Det känns som att hela boken är skriven för att beskriva henne på något sätt. Men jag kan säga att hon fotograferar. Att hon började fotografera ganska tidigt i boken. Av någon outgrundlig anledning. Och sen att hon fortsätter med. Det kan jag säga. Även om berättarjaget framträder ändå ganska tydligt när man läser boken, så tycker jag också att han är gömd på något sätt. Alltså det är som att han döljer sig samtidigt som han blottar sig. Jag vet inte vad det är, men det är bara någonting. Man får ju veta hur han ser på saker, som vi pratar om, så här, alltså blick, men det är ändå så här, jag vill ändå att du ska säga så här, vem är berättarjaget? Förutom att han är lillebror och allt det vi har pratat om, men vem, alltså vad är han för person liksom? Ja, vad är han för person? Jag tänker det här, den känslan du får av att han blottar sig samtidigt som han döljer sig, det har att göra mycket med form, tänker jag. Ja. I boken, för att det består av korta kapitel och man hoppar väldigt mycket från scen till scen. Och det finns liksom inget lim mellan de där kapitlen. Det är liksom inget, det här händer eftersom det där händer. Nej, det är fragmentariskt. Precis, precis. Och då kanske det är också man inte riktigt begriper vad det är som händer med jaget egentligen. Alltså på något sätt är det ju en utvecklingsroman. Alltså han lär sig om livet, han lär sig om kärleken och familjelivet och om skönhet och sådär. Men ja, men man får samtidigt inga liksom förklaringar på vad det är egentligen som försiggår. Alltså inte så mycket så här inre tankeprocesser och så ja. Men hur jag skulle beskriva honom, alltså han slutar med fotboll för att han är ämnad för någonting större. Det är kanske en bra sammanfattning. Ja. Och jag skulle säga att han är en drömmare. Också i bokstavlig mening. Han på några ställen i boken så befinner han sig i tillstånd som är mellan vakenhet och sömn, alltså när han håller på att somna eller när han just har vaknat. Och så fantiserar han ju väldigt mycket. Och det här han fantiserar fram, det bildas så småningom en egen tidslinje i boken som går ut på att Vi ska inte avslöja. Jag tycker okay. Inte vi ska avslöja. Eller vill du göra det? Ja. Alltså det handlar om en grej som man inte fick vara med på, alltså att de är ute och plockar bär i skogen. Det tänker jag att man kan avslöja. Han fick inte vara med, han känner inte att det är så nice och han hanterar det genom att fantisera fram massa grejer. Ja. Svårt. Nej, men jag tror man måste läsa boken. Jag tror det är svårt att säga så här vem han är, för det är ju, han är som sagt väldigt komplex. Jag vet inte, något stycke så fick jag för mig att han också begär Laura. Precis. Det gör han absolut. Som är stora broderns flickvän. Precis. Han tittar på henne på ett sätt. Kanske för att han har uppfattat på något sätt att hon har tittat på honom på ett visst sätt. Och det är ju verkligen så. Det är någonting jag velat skriva fram också. Att när Laura kommer hem till dem så är det ju Hughes flickvän. Hughes förälskelse egentligen. Men det blir ju ganska tydligt hela familjens förälskelse. Det är liksom Mars förälskelse också. Och också jaget. Att de på något sätt tar över och inkräktar på deras relation. Och det finns ju en ganska både obehaglig men också intressant scen där Ma erbjuder henne ett fiskhuvud när de sitter och äter. Och
Sen så säger hon att hon bara skojar liksom. Mm. Men som ett, det är som ett sätt att typ testa henne. Mm. Tänker jag. Precis. Mm. Men du, jag tänkte att vi ska prata lite om Gunnel. Mm. Och det är hon som tar med mamman till blåbärsplockning i skogen. Och detta sätter igång en idé hos Ma och hennes vänner. Att de ska liksom... Ja, men du kanske ska berätta. Om jag berättar så är det de här bären. Ja, precis. Gunnel är ju en gestalt som dyker upp. Hon är så kallad vänfamilj. När familjen kommer dit så är det ett antal personer som ska liksom hjälpa dem att lotsa in dem i samhället, helt enkelt. Ja. Och Gunnel är då en av dem som har ansvar för den här familjen. Och hon visar dem så småningom det här med blåbär och plocka bär. Hon älskar att plocka bär. Det är det bästa hon vet. Men för henne är det så här, det är mysigt. Fina utflykter och allemansrätten och sådär. Men för vietnameserna så blir det något annat. Det blir, de får upp ögonen för det som ett sätt att tjäna pengar på. De har väldigt stora drömmar kring det här. Som ju visar sig sen vara ganska naivt, för att det finns inte så mycket pengar att hämta från det här. Men Gunnel visar dem det här som de på något sätt, jag vet inte vad man ska säga, förbanskar, gör till något annat. Det är ett väldigt intelligent sätt, tycker jag, att skriva fram så här, vad människor som kanske inte har det så fett gör för att försöka, alltså så här, drömmar som människor som inte har det så materiellt bra ställt eller exil, så här, befinner sig i exil, vad man kan liksom komma på för att, ja, men för att liksom försöka bara få det bättre på något sätt. Mm. Jag tycker det var en väldigt, alltså det var skickligt verkligen, och det där med bären. Mm. Men du, vi har ju pratat lite om form och språk, och jag vill ju hävda att språk också är berättelse. Mm. Och när jag hör dig prata så upplever jag att kanske tänker du lika, men jag vet inte, men när du säger att det är ingenting som händer så, utan det är ju korta fragment och bilder. Mm. Hur tänker du? Kom språket eller berättelsen först i dig, eller händer båda? Jag har fått den här frågan förr, och då tror jag att jag har svarat att språket kom först. Men jag vet inte riktigt om det stämmer. För jag tänker apropå det du säger nu om språk och berättelse, att det är samma sak, att man ju kan höra folk säga så här, form och innehåll, att det är samma sak. Form är samma sak som innehåll. Man kan inte skilja dem åt. Och så när jag har hört det så har jag alltid tänkt, men vad snackar de om? Vad menar du? Det är inte alls samma sak. Form är en sak och innehåll är en annan sak. Men jag tror att när jag har skrivit den här boken så har jag mer och mer insett, eller kommit fram till att det kan vara så, och vad det betyder. För att visst, jag la ner mycket tid i början på att hitta fram till den här tonen eller rytmen eller rösten eller vad man ska säga. Och så skrev jag mig fram till det. Men jag märkte ju att det var ju mer eller mindre samma process som att skriva fram till handlingen. Ja, jag fattar vad du menar. Att form inte bara handlar om liksom hur bokstäverna ser ut på en sida och systematiken i hur bokstäverna ser ut på en sida, utan att det genomsyrar allt. Ja, lite svårt att förklara, men jag tror att jag mer och mer förstår vad det betyder. Så jag skulle nog hålla med dig. Jag skulle säga att du är väldigt formmedveten, också för att vara en debutant. Det är faktiskt imponerande, skulle jag säga. Nu skulle jag vilja att du läser nästa stycke. Och det är då när Hugh tar hem Laura. Precis. Och se vad den heter också, rubriken. Ja, det här kapitlet är döpt efter en samling vattenfall
Sydamerika. Om det är någon som inte känner igen det. Cataratas do Iguazu. Laura kom till oss flera gånger i veckan. Det hade börjat roa Ma, som alltid bjöd på mat och gjorde sitt bästa för att hålla igång samtalet. Vid två tillfällen kom hon också att försöka göra sig lustig. Det första tillfället var när Laura skulle äta middag med oss för första gången. Hon ringde sin mamma och hon fick tillåtelse, men lovade att cykla hem direkt efter middagen innan det blev allt för mörkt. Då, någonting konstlat över Mas läppar. Hon stängde dörren till köket och började rassla med porslinet. När hon sedan ropade oss till sig stod allt på bordet, dukat och klart, middagen serverad, omeletten och riset rykande på tallrikarna, salladen grön och glansig, vattnet upphällt i glasen. Och så hade alla fått varsitt par ätpinnar. Vi satte oss och Laura stirrade på pinnarna invid sin tallrik. Då var det som om Ma inte kunde hålla sig. Hon försökte dölja sitt flin bakom handleden. Hon gav ifrån sig ett frustande läte och sträckte sig sedan hastigt mot besticklådan och gav Laura kniv och gaffel. För ett ögonblick hade det hela varit mycket tilltrasslat. Alla hade fått ätpinnar. Även Laura. Det var det som var det lustiga. Ibland hände det sig att det återstod en del mat efter att alla hade ätit klart. Mer än vad man orkade äta, men mindre än vad man iddes spara. Då blev måltiderna utdragna och vi satt kvar och hjälptes åt med det sista. Vid en av dessa måltider skulle Ma försöka göra sig lustig en andra gång. Vi åt sur fisksoppa. Riktigt sur, med tomat och tamarind. Vid ett tillfälle doppade Ma ett stort fiskhuvud i fisksåsen och räckte över det till Laura, lät det hänga mellan pinnarna ovanför hennes skål. Laura tittade på Ma medan fisksåsen droppade från det blanka, vita fiskögat. Laura och Ma, båda med munnarna öppna, tills Ma skrattade till, ett litet fnys, och lade ner fiskhuvudet i sin egen skål. Fisk och fisksås. Dessa dagar präglade av en mycket framträdande fisklukt. En dag tappade Laura en mugg i golvet. Jag såg upp från soffan. Det var muggen med vattenfallsmotiv. Cataratas do Iguazu stod ingraverat under de dånande vattenfallen. Nu låg den i spillror under köksbordet och hiva som lamslagen. Laura flackade med blicken. De stod så, hiv lamslagen, Laura flackande, tills Ma rörde sig mot köket. Där låg den på golvet, muggen med vattenfallsmotivet, som om man höll den mot solljus kom till liv och såg ut att rinna som flytande silver. Det blå blev vitt och det vita grått, nerför vindlingarna på muggens utsida mot botten. Ma blev utom sig. Hon skällde ut honom. På kraftfulla ord. Han var en ordåga. Hon skällde ut honom inför Laura. Vi hade haft 4 muggar. Nu hade vi 3. Det brukade inte krävas mycket för att Hugh skulle rådna och se ner i golvet. Men nu tittade han rakt fram och med ens förstod hon. Laura skruvade på sig. Hon var i färd med att säga någonting. Kanske be om ursäkt, men Ma hade redan skiftat. Rofyllt plockade hon fram sopkvasten och bad dem gå undan. Vart som helst, titta på tv med den lille, du milde tid, akta splittret för Guds skull. Då tog han hennes hand. Hugh tog Lauras hand medan den fortfarande darrade och de gick ut ur köket. Laura med stiltiga steg. Tack. Där var ju den där scenen som jag kommer ihåg. Fiskhuvudet. Tiden går, vi kommer dra över tiden, men jag skippar frågan varför du valde detta stycke, för jag menar, det är ju en lite konstig fråga när du ändå har läst. Ja, det valde det för att det är bra. Ja. En katastrof närmar sig sakta men säkert. Vi ska inte avslöja vad exakt som händer, men det är Hugh som begår
något, ett brott, fast ja, det är ett brott. Ska man lita på berättarjaget och Ma, så var det inte någonting som de kunde förutse. Men utan att säga för mycket så kan vi säga att det handlar om trauma och våld och maskulinitetsnormer. Jag tycker det är en fördel att du som författare inte vill liksom berätta för oss om vi ska döma honom eller inte, eller om han blir förlåten eller inte. Varför ville du skriva fram denna tvetydighet? Alltså det var väldigt svårt att skriva om det här, att skriva om våld överlag, tänker jag. Jag brottades en del med hur jag skulle göra, och det handlar om att jag ville visa upp det för vad det är. Men så här, ville vara tydlig med vad jag antydde och liksom visa upp, inte bara våldsdådet men också konsekvenserna av det. Och det jag brottades med, jag tänker inte att det handlar så mycket om huruvida jag ville fördöma Hughes gärning mer eller fördöma det mindre, utan att det handlar om att kunna visa upp det utan att vara för undflyende. Jag tänker att när man strävar efter att så här, jag vill inte vara banal, jag vill inte skriva fram så här, enkla sanningar. Genom att man inte vill vara banal så kanske man också blir för undflyende och gömmer sig bakom tvetydigheten. Så det finns ju en risk åt båda håll. Alltså dels det, men också att man inte, eller jag inte vill frossa i det här våldet. För jag tänker inte att det är själva våldshandlingen som är huvudsaken egentligen, utan allt runt omkring. Och allt runt omkring som faktiskt är pågående. Jag tänker inte att det är någonting som börjar och slutar med ett våldsdåd, utan det runt omkring kommer fortsätta. Den här familjen lever under vissa villkor som bara, ja, som de inte kommer ifrån. Och jag tänker att det öppna slutet är lite, med tanke på det, att det är inget som slutar bara för att vissa saker händer. Det hade inte gått att skriva ett slut som inte var öppet. Nej. Bra svar. Jag tänker på författaren Angie Tichy, som ständigt ger röst åt under- och arbetarklassen och människor med erfarenheter av exil. Sådana som också utsätts för rasism. Och han har sagt att skriver man om när det gått illa för någon ur arbetarklassen och så blir berättelsen valuta i striden om kulturellt kapital, då är det lätt att känna självförakt över att ha sålt ut något som är på liv och död. Samtidigt så menar han att om man skriver för ett högre syfte, om man som jag på allvar tror att konsten och litteraturen kan ge människan något mer beständigt, nästan på ett religiöst plan, då är det svårare att sälja ut sig själv. Hur går dina tankar där, och vad är ditt syfte med skrivandet? Har du ett högre syfte? Livets enkla frågor. Kanske inte så där att det närmar sig något religiöst. Jag vet inte. Men angående det här med självförakt och sälja ut sig och sådär. Ja. Så har jag tänkt på det också. Men kanske inte riktigt i de termerna. Kanske inte att jag har känt självförakt. Men absolut någon slags genans. Eller vadå? Men det är ju genant att skriva liksom. Alltså här är jag. Läs min bok. Du vet. På det planet. Så genans, skam. Men jag tänker inte heller att jag vet inte om det är syftet som spelar så stor roll. Alltså angående det han säger om att om det används som valuta i
apropå kulturellt kapital, så jag tänker inte att det är inget man kan bestämma över, så jag tänker inte att man behöver skämmas av den anledningen. Nej. Men jag tänker att man absolut borde skämmas över andra anledningar, alltså om man håller på med skit, alltså om man om man gör anspråk på att vara subversiv och skriver och håller på med bullshit, då tänker jag att man kan skämmas. Alltså av den anledningen tänker jag att man kan skämmas. Oh. Alltså om man typ frossar i lidande eller så här fetischerar klassresor eller håller på med så här hjältehistorier om, men du vet, starka individer som lyckas mot alla odds och sådär. Oh. Alltså om man håller på med sånt och samtidigt tänker att det är något subversivt, då kanske man kan kännas. Jättebra svar, håller verkligen med. Men jag ska inte sitta och ranta så mycket angående. Men så här, den här frågan, den här lilla frågan, varför skriver du? Alltså jag tycker bara att det finns något fantastiskt med att få vara i en språkvärld på ett så här intensivt sätt under en så lång tid som det innebär när man skriver en roman. Ja. Och hur det liksom påverkar ens blick på världen, att man märker lite grann hur saker förskjuts och man ser världen på ett annat sätt. Att få vara i den processen är något otroligt. Så kanske är det därför. För visst, du skrev den här boken under din utbildning på Biskops Arnö, eller hur? Mm. Hur lång tid tog det att skriva den? Jag tänkte att jag skrev på den i 2 år ungefär. Och sen redigerade jag mer eller mindre ett halvt till ett helt år. 2,5 år, 3 ja. Sammanlagt. Vad fint. Jag vill ju inte, men vi kommer behöva avsluta samtalet strax. Så jag undrar, nu har ju du precis kommit ut med denna bok som alla måste köpa. Vänta, köp den. Ser ni den? Köp den. Köp den, låna den, ge bort den i julklapp. Men jag vill ändå veta, vad kan vi se fram emot från dig härnäst? Ja, jag är i den absoluta startfasen av min andra roman. Men alltså jag har verkligen inte kommit någonstans med det. Men har skissat lite. Tänkt mycket, skissat lite. Jag hoppas att det blir något som inte är så likt den här. Jag är lite trött på den här skugga och svaka. Eller det här sättet att skriva. Det är så stramt och sådär. Jag längtar efter att få babbla med. Känns det som. Sen vet jag inte om jag är så himla bra på det. Men ja, vi får se. Men du längtar efter ett mer så här vildsint liksom? Ja, mer inifrån än utifrån. Om du förstår vad jag menar. Ja, jag förstår verkligen. Men vi får se. Jag är som sagt kanske är dålig på det. Så vi får se. Jag tror vi har något att se fram emot. Tack för ett jättefint samtal och jag är jätteglad att du fick läsa den här boken. Och alltså, jag är ganska sträng kritiker så jag skulle inte säga det här om jag inte tyckte det. Men jag tycker verkligen, en gång till, köp den här boken. Men jag vill att du, innan vi avslutar så vill jag att du läser. Och du kommer läsa någonting som heter Den bästa dagen. Mm. Och efter just det, och har vi frågor så är det bara, så tar vi dem efter okay. det. Okej. Då läser jag det här då. Den bästa dagen. Det hade snöat. På morgonen rusade barnen över det gnistrande underlaget. Slängde och snodde sig. Rosiga ansikten. Snöänglar. Snöbollar. Det var den första snön. Skratten ekade över gårdsplanen. Tickande, frusna trädkronor. Det skulle inte dröja länge
förrän snöröjningsfordonen åter började blinka och skrapa i mörkret om morgnarna. Ibland befann de sig alldeles intill husfasaden. Då pulserade ett dovt, långsamt blinkande gult ljus mot persiennerna. Allt skulle sedan smälta bort, bara på en dag, och det blev till att dras med slasket som trängde in genom skor och byxor och lade sig med sin sura lukt. Det skulle också komma en dag då slasket frös till is, då vägarna blev hala och buckliga. Men så igen, mitt i oktober, fallande snö, pudersnö, man riktade ansiktet uppåt, blundade och svalde, drack av den svarta himlen. Den vintern bjöd Timo Maliniemi in till födelsedagskalas. Han bodde tillsammans med sin mamma i en trång lägenhet på markplan strax intill den lilla parken bakom videobutiken. Hela klassen var bjuden, också Max som hade bytt skola och efter ett år fortfarande inte hade en enda kompis. Det man visste om Max var att han hade rika föräldrar. Timo frustade vid åsynen av de inslagna presenterna. Han hanterade dem varsamt, inspekterade dem, strök sina handflator över de mönstrade pappren, svepte över deras lockiga snören, knackade med naglarna mot dem. Det var som om han för ett ögonblick ville dröja vid själva prasslandet, innan han till slut slet upp paketen med ett stön. Det var ett vanligt kalas med chips och godis och gräddtårta, Fanta, salta pinnar som också de gick åt till slut. Max present var en gigantisk legobyggsats, en brandstation med kontor, spaningstorn och brandbilar i ett separat garage. Det hela var mycket avancerat. Av mig fick Timo en uppsättning tuschpennor, 12 tjocka tuschpennor för 25 mark. Även detta gladde han sig över. Han frustade och stönade. En vild blick. Timo tittade upp i taket som vore det himlen och förkunnade att detta var den bästa dagen i hans liv. Tack. Vi har inte fått fråga, men vi har fått 2 komplimanger. Mest yes. Du faktiskt. Den första är så här. Tack, jag har köpt och läst boken och jag har tänkt på sättet att se. Märker att jag började se lite annorlunda. God fortsättning. Wow, tack. Och den andra är, tack för fantastiskt samtal, skarpa frågor och skarpa svar. Vad fint. Innan vi avslutar, vill du säga någonting? Nej, det vill jag inte. Tack för det här. Det var jättetrevligt att prata med dig. Det var jättefint att prata med dig. Hoppas vi får göra det igen, det hade varit kul att fortsätta, för att jag tänker att det finns ganska mycket att prata om, man skulle ju nästan vilja prata en timme liksom. Det gör vi, får göra det igen i framtiden. Ja.